not my time, I tell you. Wonderful name, my friends. Stan will praise us personally for this. Oh, nice shot there, Virtual Boost. Okej, Allahu Akbar! Bomb. Take point, Rasmus. Oh! Alltså jävla Lucas, jävla granater! Han är på övervåningen. Han sprängde sig själv! In pointer! Smoke my dick! Förlåt, sorry. Stanna! De är rakt framöver! Du är så jävla... Du är så jävla vild, Robin! Stanna, Rob! Backa, Robin! Backa! Terrys bakom er! Han är bakom er! Backa! Och så sitter han i hela båten! Grilla alla, alltså! Jag tror du giftade med mig också. Jag borde ha det! Nej, det var ju... Jag giftade. Jag får mig till giftade. Nej. Jag måste spara. Nej. Skit. Ja, nej. Jag kremerar dig. Nej. Fattar jag arslet på F. Gå inte in i den främsta ingången till F. För där har han lagt min och Lukas. Eller skorpiongift är det rätt. Ja, men ja, så går jag på min jäveln! Ja, men vad fan! Okej. Är det vad jag är? Åh, shit! Åh! Tack på det här! Holy shit! Jag dödar japansk nu! Jag kan se en av dem, men jag fick precis super av dem. Vem har satt upp det här jävla MP? Gud, jag räddade kul! Också barn! Hanzwah! Jag var väg! Allahu Akbar! Backa! Skjuta! Robin är död! Som sprängde dig! Ja, det är skönt. Johan, du jävlar! Johan!
Nej! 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 Nej!